halv två går vi. Ingen stress. Alltså, kolla, jag vill inte stressa. Jag vill bara fråga. Nej, men det är lika bra. För vi har listat det halv tre. Nej, vi har listat det tre. Så går vi. Men det är lika bra. Vi går ju typ halv tre. Så hinner vi vara där typ en och en halv timme. Så här. Vi kanske inte är så länge för vi ska upp och filma skate imorgon. Du vet. Men det vore ändå kul att kolla läget. Ja, det är ungefär samma ställe som det var på jag. Alltså, fast inte samma ställe. Alltså, det är typ... Vad var det för Oskar? Men det är det som är grejen. Det är det dryga. Att bara få gratis inträde. Är man tjej, då får man gratis inträde överallt. Alltså, var man, alltså går du på gatan och har snygga kläder på dig, får du gratis biljetter. Är du kille? Nej. Vi får liksom biljetter. Om man är kille ser ut som en tjej då? Vet inte, jag har aldrig provat. Eller, jag tror inte att det är det. Men alltså, för det är det som är grejen att vi går alltid för att Filip och, det är inte Alex för han bor inte här. Men alltså, vi har alltid killar med oss. Jag är snäll. Nej, jag gillar att Emil redan. Emil räckat. Inte nu, men där utanför. Du lägger 8 i alla grupper. Lilla gula folket. Snugga ögonen, slår själva ansiktet. Men kliver upp.